Det här är en film från Lammerskolan. Den handlar om blodomloppet. Au! Jäklar vad blöda! Blodet åker från hjärtat igenom några blodådror som finns i kroppen. Det finns massor! Ja, och i blodådrorna så finns det vita och röda blodkroppar. Notera det. Vita och röda. Därför är detta en dansk. Ja, då får vi fixa det här såret då. Nu lägger vi oss i en hög allihopa. Åh, herregud vad glad jag blev.